Och en av dem som drabbats av mängdbrotten är en fiskhandlare i Lyckeby. Trots att fiskhandlaren kunde presentera bevis så kom inte polisen. Till slut bestämde han sig för att fånga tjuvarna själv. I förra veckan blev Thomas bestulen på fisk för 15 000 kronor här i sin fiskvagn. När han kom på morgonen såg han direkt att det hade varit inbrott och ville inte gå in i fiskvagnen förrän polisen hade varit där och säkrat spåren efter tjuven. Men polisen ville inte komma. Jag sa, jag har en på bild och allting. Ja, men det hjälper inte, sa han. Det kommer ingen. Thomas tog saken i egna händer och utfäste en belöning. Där är över 5 000 som har varit. I förhör. Polis. Dålig på att klara upp vanliga brott. Vi försöker åka på dem. Det här är... Med laserpistolen, då vinkar de in en och så får man böta.